fjärde advent. Mm. Inte bara fjärde advent. Det är också julafton. God jul. God jul! Och med mig i köket här idag har jag Amiston de Mila. Det är jag. Vi ska skrika men vi ska liksom ändå ha en sån mysig stämning här. Ja, för nu är det jul igen. Nu är det jul igen. Och du ska få äran att tända det fjärde ljuset. Och innan vi sätter igång och bakar så ska pappa dra årets sista julring. Vad fan som han? Jag önskar att du får en riktig helig jul med både stillsam frid och sådant som känns cool. God jul! Så! Får jag ställa en fråga? Ja. Vad är det här? Pepparkaksdeg. Men varför står det smör? Det är väl deras. De säljer ju smör för bakning. Ah! Fattar du? Man lär sig. Jag trodde du hade lindat in pepparkaksdeg i smör. I smör? Att det är så här smörsmak? Jag vet inte. Nej, det här är pepparkaksdeg. Vill du lukta? Gillar du pepparkaksdeg? Ja. Eller gillar pepparkakor? Man måste ju bajsa ner som man äter det. Ja, det tror jag. Och det är värt. Nu brinner du upp här. Det var jag. Då luktar inte så luktar ju ingenting. Vänta. Kände du? Mm, luktar julen. Nu vart det kladdigt här. Har du gjort cake pops någon gång? Nej. Jag är sämst på att baka. Men har du bakat någon gång? Nej, jag tror fan aldrig jag har bakat i vuxen ålder. När bakar du senast? Nej, jag vet inte. Typ hemkunskapen? Ja. Scones. Jag gjorde scones. Mina scones var smulpaj. Men jag gjorde mitt bästa. Men jag lagar mycket mat hemma. Ja, vad brukar du laga då? Kött. Ja, men du älskar ju kött. Jag äter premium entrecote. Du går ju på någon köttdiet nu, hörde jag. Berätta mycket mer om den. Dyrt. Mycket, jag mår väldigt bra. Det är tufft att gå på toa ibland. Mm-hmm. Det tar 5 minuter att göra middag, 5 minuter att göra lunch. Alltså du äter bara köttet? Kött, bacon, ägg, sparris. Men vadå, ingen paprika? Nej. Varför? Nej, det jag vet inte. Det är det de som har sagt till mig, det här är bra. Jag bara, okej. Men det är intressant, för nu ska jag ta så här blodprov och skit. Okej. Okay. Och se hur, för jag har gjort det över en månad nu. Ah. Och se hur jag faktiskt mår. För det känns bra. Vad äter du till frukost då? Ägg. Och jävlar vad du måste vara trött på ägg och bacon sen. Nej, älskar. Nej, älskar. Jag vaknar, jag går upp väldigt tidigt för att sända radio. Ja. Jag går upp, jag lägger bacon. Bacon. Jag måste säga att jag lägger bacon i airfryer. Men jag lägger bacon i airfryer. Ja. Sen tar jag en kalldusch, steker 3 ägg, sen bacon är klar. Så är jag mätt till lunch. Fan vad nice. Ja, gött i det. Vet inte om det är något för mig. Nej. Min mage är lite svårt med kött. Men den är inte svårt för den här kemikaliska degen. Absolut inte. Vad ska vi ska göra cake pops i alla fall. Det kan vara i olika smaker och så, men det blir som en boll som man stoppar ner en pinne i och sen ska vi doppa den i choklad. Sen ska det in i kylen och sen kan man... Brukar du liksom baka när du inte filmar? Ja, jag alltså, bakar jättemycket. Ja, jag bakar jättemycket till mig och min familj. Alltså mycket hemma, om jag är hemma själv, jag bakar jättegärna till mig själv. Till dig själv? Ja, då får jag äta allt själv. Det är inte tråkigt. Nej, det är så mysigt. Jag gör värsta så här, hallon och jordgubbsblåbär och jordgubbspaj och det är vaniljsås. Du vill inte dela med dig, bara till. Den här ska ner. Där. Och det här som man har Philadelphia också. Ja. Jag älskar Philadelphia. Ost får jag äta. Jag äter mycket ost också. Det är gott. Ostpasteuriserad. Aha. Jag vet inte vad det betyder. Men nej, inte jag heller. Jag bara, aha! Men jag tror att det är att de inte har värmt upp den där. Och sånt. Men alltså, det här är gott till det mesta. Philadelphia, oh, alltså, om nice. Du hade tagit light, hade det här liksom blivit nyttigt då? Det tror jag verkligen inte. Det är nog sockret som är problemet. Ska man blanda det här? Varsågod och försök blanda det här. Vi ska egentligen ha en mixer, men det har vi inte idag. Men, så dina händer får vara mixer. Jag ser bara stark ut, men jag är klen. Jo, är full, vi får turas om. Jag är full av kärlek. Bravo. Okej, har du öppnat dina julklappar? Vi kroater firar imorgon. På juldag? Ja. Så när vi festar, andra festar. Exakt. Jag är i Göteborg imorgon, på Trädgården. Jaha. Och har gig för den som är från Göteborg. Ser du det här 06.00 på morgonen? Åk till Göteborg fortfarande. Skynda dig! Skynda dig! Men vad önskar du då? Jag önskar mig en sån här... Har du sett en... Jag köper en sån här till min mamma, men jag önskar mig också en sån. En filt fast med armar. Och en luva. Är det verkligen en filt då? Ja, men det är ju filtmaterial. Alltså... Så frotté? Nej. Det låter som en klänning i filtmaterial. Typ. Fast den är så här stor och gosig med fickor. Du är hemma mycket. Det är du en hemmatjej? Ja, men det tycker jag. Vad gör du när du liksom inte är hemma? Nej, alltså hemma. Jag jobbar mycket hemifrån och så. Men vet jag? Nej. Fråga mig den frågan igen. Är du en hemmatjej? Nej. Okej, men jag har en ny fråga. Alltså jag är hemma mycket, men typ... ändå, jag är ute och flänger och jobbar jättemycket liksom fram och tillbaka, men... Alltså jag har ju sett... Sitta hemma och baka, jag har ju sett dig och din kära respektive. Ja. Hur ni gör så. Mamma Leia. Jag ska faktiskt till Brasilien, hur sjukt. Va? Över 9 år, ja.
I Rio de Janeiro. Min kille har varit där. Håll hårt i mobilen. Han förlorade den första dagen. Okay, jag ska... Alltså jag är helt... Nej, jag lämnar alla mina värdesaker hemma. Eller nej, i mitt bankfack. Jag hade till och med alltså, tagit en annan mobil typ, bara för att kunna ringa. Ska jag hämta Nokia 3310? Alltså vet, typ. Vet. Nej, men jag är helt seriös. Men min fråga är... Jag har ju sett det. Ni är jättefina ihop. Tack så mycket. Min fråga är då... Ja. Du som ändå är framgångsrik kvinna. Ja. Och affärsman, eller vet du, affärskvinna, mm-hmm. Affärskvinna. Affärsperson. Mm-hmm. Köper du liksom en pissdyr present till din kille? Nej, han hade bara lönat tillbaka runt håll. För det är inte hans, alltså, han vill inte ha det. Vi har faktiskt pratat om det där. Det är jättekul. Alla vill ha det. Det nej. Det nej, han har, alltså, okay, han är inte jag alls. Jag har en viktig fråga, förlåt. Han är inte intresserad av liksom Gucci, Mucci, Pucci. Okay. Köper han jättedyr present till dig? Nej. Är det därför han säger att han inte vill ha? Exakt. Då behöver inte han köra, han är mycket smart. Exakt. Big brains. Nej, vi köper inte superdyra presenter till varandra. Han köper väldigt bra presenter till mig dock. Ja, det är nice. Jag har fått fotmassagemaskin, den är där borta. Ja. Vi har rest mycket tillsammans, jag köpte en resa till honom. Det är fint. Ja, det är fint. Så vi gör jättemycket saker tillsammans. Det ja, det är lite dyrt. Ja. Men man kan, det resa, jag köper mycket dumma grejer. Men jag bränner pengar på resor, då ångrar jag aldrig. Nej, det är så ångrar man aldrig. No. Han köper väldigt bra presenter. Han lyssnar väldigt bra under tiden vad du typ behöver. Jag kan tänka mig att du är svår att köpa. Jag kan tänka mig att du är svår att köpa present, för du, om du vill ha något, du går och köper det. Ja, mina familj och mina vänner håller med. Fan vad grym du är. Jag borde jobba med det här, tror jag. Jag förstår dock inte hur vi ska få det där till en boll. Vad är det som har blivit liksom... Men det är bara, man får bara... Hur det smakar? Nej. Alltså det är en deg. Ja. Hade vi för mycket pepparkakor kanske? Nej. För mycket Philadelphia. Ja, vi hade för mycket Philadelphia. För mycket Philadelphia? Ja. Är du säker? Ja, det skulle vara 200 gram. Nu var det 50 gram för mycket. Ja, men det är 50 gram. Jag men det borde inte göra så mycket. Nej, nej. Kolla nu. Jag ska visa dig. Kolla, man gör så här. Jag har tvättat händerna precis. Mm. Vänta, jag måste tänka om. Un moment, por favor. Det blir ju inte så bra. Man måste göra det här med blöta händer. Vi kommer inte kunna doppa det här i chokladen. Ja, vi lägger lite mjöl. Nu blir det här ett helt annat recept, men... Har du sett mitt skåp? Ja. Vad tycker du? Det är väldigt ostrukturerat och väldigt mycket chips. Jättemycket. Har du ett chipsmissbruk? Det finns liksom en skål med fyra godisar. Mm. Vem åt inte upp? Ja, det där var ditt så snabbaste. Men också den här. Mm. Har inte du gjort så här video när folk kommer hem till dig och organiserar? Jo, och hon behöver absolut komma tillbaka. Men jag skulle vilja. Mm. Och det som är passande är att hålla mjöl och ostbågar och chips på samma plats. Ifall hon skulle behöva det också. Mm. Men vet aldrig. Ta inte för mycket nu. Okej, det känns bra. Det är bra att det känns bra. Mm, titta nu. Det här kommer ju vara något helt annat. Mm. Har du tjej? Jag har inte tjej. Nej? Jag hade tjej. Vad hände då? Nej, men det funkar inte. Funkar inte. Men hon ibland... var inte heller och du gick inte ut. Har du nej. Redan smutsat ner tröjan? Ja, men jag är skit. Alltså, jag är värsta klumpedunsen. Mm. För hon var ju inte offentlig. Nej. Nej. Var hittade du henne? På Hinge. Jaha. Okej. Okay. Ja. Och du blev kär och hon blev kär. Ja. Och sen funkar inte. Hur ibland i livet. Vissa saker är fantastiskt, vissa saker är inte lika fantastiskt. Men det är klart, hade du inte testat har du aldrig vetat. Exakt, men vi är liksom inget otalt eller så. Nej, hur känns det att vara singel? Vi måste vi ha mjöl i den? Jag vet inte om mjöl är löst. Jag vet testa. Inte. Fan. Nej, men det har sina för- och nackdelar att vara singel. Så är det. Nu när det är liksom kallt och äckligt och mörkt, då kan man känna sig väldigt ensam. Ja. Kan jag tycka. När man kommer hem från att ha jobbat hela dagen och är uppe i varv och det händer grejer hela tiden. Och så kommer man hem till en stor lägenhet som är tom. Liksom. Det kan vara lite hemskt. Ska du skaffa hund eller katt? Har du hund och katt? Jag jobbar på det. Jag jobbar på det. Nej, för hur ska jag ha tid för hund? Hur du har tid för hund förstår jag inte. Men du hade hund innan, du har liksom ingen val. Mm. Det ligger liksom, du är liksom van. Mm. Och känner mycket folk som har hund. Och jag beundrar hur de kan liksom baka in den där hunden. I sin vardag. Vi måste ju verkligen planera vår vardag. Ja, det är en till liksom. Och jag kan inte det där. Nej. För att jag kan få för mig att åka någonstans mitt i... Alltså det här ser ut som bajs. Det gör faktiskt det. Nej. Vadå? Nu ser det verkligen ut som bajs. Men det där är lite bra. Jo. Ska vi baka något annat? Det där... Hur ska vi doppa det där i smält choklad? Det kommer inte gå. Jo, du sticker en pinne där bara. Jag försöker vara optimistisk. Men oftare kan göra att sån skillnad. Ska vi ha mer mjöl bara? Vi testar.
Men hur mycket... Alltså, det ska ju fortfarande vara som... Alltså, ska vara som en deg? Ja, det ser verkligen ut som bebisbajs alltså. Men det är säkert jättegott. Mm. Är det gott? Det smakar pepparkaka och lite Philadelphia. Vilket är rimligt, för det är precis det det är. Mm. Ska vi bara äta det här? Det var vår bakning, tack för oss, god jul! Men vad fan, vill okay, vi testa mer mjölk? Ja. Nu kör vi. Men för att avrunda den här relationsfrågan. Ja. Så att det har sina för- och nackdelar, men livet kunde alltid varit värre. Livet är fantastiskt. Det är livet är fantastiskt, det är viktigt. Fan, du gör det där mycket bättre än mig. Du har en helt annan pondus än jag. Mm. Ja, nu ser det ut som att du ska göra bröd. Exakt. Men söker du efter kärleken då? Nej, jag sökt för att söka. Du sökte inte då heller? Jo, jag vet inte. Fan vet jag, så jag ska säga till dig. Skitsamma. Jag är förvirrad man, men jag är glad i alla fall. Det men du har mycket spelningar nu. Jag har varit på turné hela hösten. Ja. Skitkul. Ja. Nu så ska jag släppa musik i vår. Jag skriver massa musik under hösten. Vad roligt. Och sen så ska jag åka på en sommarturné sen i sommar. Där vi tar fram liksom en helt ny show. Okay. Jag kommer liksom gå back på den turnén. För det kommer kosta så mycket att göra den turnén. Men det kommer bli en show. Betalar du allt själv liksom? Ja, då gör jag. Mm. Innan är jag bara DJ, det kostar inte mer någonting. Nej. Nu bygger vi scen och... eld och konfetti och LED och kameror och fan okay. Måste. Kul. Men vi ska göra någonting som fansen sent kommer glömma. Okej, okay, det är viktigt. Ja. Nu är det ju fan en deg där. Ja, vi ska se här. Så här såg det ut i scones. På hemkunskap. Men det blir fortfarande fan. Vi måste ha med mig alla så. När du jobbar så här mycket som du gör. Vi är två personer som jobbar väldigt mycket. Mm. Vad är ditt syfte med? Alltså vad är dina mål med att jobba så här mycket? Vart vill du komma? Det är en kombination av grejer. Mm. Det är delvis att jag tycker det är väldigt kul, såklart. Yes. Det är ju alltid liksom, alla jobb jag gör är så här, det här jag programledde Idol. Var det kul? Kommer det här vara kul? Ja, det kommer vara kul. Ja. Medan jag tackar nej till väldigt mycket som jag så här, inte tror skulle vara kul. Jag tackar nej till många så här äventyrsprogram, typ. Ja. Där man ska bo på en öde ö och så. Över Atlanten och sånt. Nej, ja. Typ. Över Atlanten är typ det enda som är så här. Jag har fått frågan och sagt nej, men jag skulle kunna tänka mig göra det. Ja. Så här på senare dag. För jag tror att det kan vara hälsosamt att vara utan sin telefon i 3 veckor. På ja. Och liksom kan vara... tro att man ska dö varje nej, men, ja, men jag vill se bara vad det gör med mig. Mm. Sen är det också, nu har jag ju liksom byggt en organisation av det här. Mm-hmm. Alltså det finns anställda, folk liksom betalar hyra med att göra mina videos. Mm-hmm. Det är så jävla stort för mig tycker jag. Det är jättestort. Det är häftigt liksom. Och jag älskar att jobba med dem och se deras liksom glädje. Och, för det är liksom inte min YouTube-kanal längre, utan det är vår. Mm. På samma sätt som min kompis Berra som jag gör mycket videos som ja, han hade liksom inte Instagram för 3 år sedan och nu gör han bästa test. Exakt. Jag tycker det är så jävla häftigt. Ja. Och jag blir så glad för alla. Såklart, han är fan rolig. Ja, ni är roliga tillsammans. Tack. Men ni har ju podden tillsammans också. Vi har podd tillsammans. Hur går det? Jättebra, det är väldigt kul. Ska vi liksom bli sams snart så att jag kan besöka den? Ja men vi har haft beef. Ska vi diskutera det här? Jag är mycket nyfiken. Vi är liksom osams. Nej, nej, du är osams. Med dig. Jag har aldrig varit osams. Med mig. Med dig. Fast du hatar ju mig. Nej. Och jag hatar inte dig. Jo. Ska jag berätta vad som är här? Nej, men det är ingen som vet. Nej, jag kan berätta. Eller jag kan berätta min sida av det. Okej. Okay. Så ska jag berätta min sida. Ja. Vi hade gjort någon video tillsammans. Alltså du hade typ att vi hade ju löst problem. Ja. Som vi också gjorde för inte så länge sedan så ni kan gå in och kolla på. Men det här var liksom länge sedan. Det här var typ 3 år sedan. Det var flera år sedan. Och sen var det inget mer med det. Och det är inte så att vi ringer varandra och bara tja, hur mår du? Bra? Ja, själv, det är bra. Utan vi liksom, när vi pratar, då pratar vi inte i alla fall i jobb. Ja. Eller garver åt varandra på Instagram typ. Sen var jag i Smögen. Och du var så jävla dryg. Och jag bara, vad har jag gjort? Tänkte jag. Men sen var jag så här, okej, om det vill vara så, det är inga problem. Alltså jag, för jag har ingen beef med någon. Jag kommer bara in peace. Så varsågod, då talar du skägget. Men vad är grejen då? Nej, vet du vad grejen är? Säg. Det här är den onödigaste beefen i historien. Ja, men säg. För jag vet att den inte kommer från mig, så jag är mycket nyfiken. Min... Jag har tänkt så här, för att jag ska förstå. Jag sänder radio med Sofia Wistam. Ja. Och det är din kompis. Ja. Och sen såg jag att ni är kompisar. Och jag bara, hörru, kan du fråga henne vad våran beef är? Ja. Jag är mycket nyfiken. Har du fått något svar? Nej. Nej, för det finns inget. Nej, men vad är grejen då? Exakt. Historiens onödigaste beef. Så här, jag har upplevt... Säg, men det är bra. Du är med i en terapisession av det. Jag bara, jag har upplevt... Jag har upplevt, alltså det där med Smögen, då var det att vi inte hälsade på varandra. För vi var så här, hon vill inte, han vill inte, jag vet inte. Men det har jag känt innan också när vi har träffats. Att så här, men när har vi träffats? Ja, men på typ sociala så här, tillställningar. Men det gör, och det är inte alls ofta, men jag kom inte, det var jättelänge sedan. Ja. Och då var det så här, nej, nu hälsar inte han. Men gud, ska jag... Är det någonting? Eller... Vänta, jag vet inte. Och det är liksom inte att det har varit något så här på rak arm att det är. Nej. Alltså så här, du har sagt det jag har gjort.
Och då har den känslan hos mig bara legat kvar varenda gång vi har träffats. Och då har jag till och med kunnat stå på avstånd och bara... Så här, för att du inte hälsar på nej, mig. Men jag, för grejen är också så här, jag har aldrig tänkt på det här. Nej! Alltså fram tills det är att, inte mer än det. Alltså när vi var på Smögen, då var det mitt huvud... För du var också tillsammans med Oliver. Ja. Och jag kände Oliver också. Ja. Och jag pratade ju med Oliver. Ja, men jag visste inte om du ville prata med mig. Och då vägrar jag gå fram till dig och du ska bara nej, men, typ säga men, avvisa men vi, mig. Men vi sa ju typ hej och du var så här, hej. Det var du. Innan det här så hade jag aldrig tänkt någonting som du uppenbarligen hade tänkt. Och sen efter det så jag bara, jag vet inte vad hon har stoppat upp i sin ärsle. Hon ska bete sig så här, men okej. Och jag tänkte exakt samma om dig. Det är väldigt onödigt. Så, vi måste kommunicera bättre. Kommunikation med dem och det här är mycket viktigt. Och sen skrev jag ju till dig och bara, ska vi spela in någonting? Men det var efter jag hade luskat via Sofia Wistam. Vi är så två tonårstjejer. Men vi är på. Skärpning. Så nu är vi här. Ja. Sams. Ja. Eller? Okej. Men nästa gång du känner någonting, då måste du säga det. Då ringer jag. Ja. Vi har inte ens varandras nummer. Nej, så är det opersonligt. Men jag tror vi har mer gemensamt än vad vi tror. Det tror jag verkligen. Titta, jag håller på att rädda den här nu. Ja. Nu blev vi sams efter flera år. Ja, det var också grejen jag tänkte på innan jag kom hit. Ja. Jag bara, ska man bara låtsas som ingenting? Då ser du, det har varit något i luften. Vi har kunnat säga vad det är. Ja. Men jag visste inte att det var något i luften. Nej, men du jag visste det före mig. Nej, men jag visste att det var något, men jag visste inte vad. För alltså, hade jag känt att, så här, att det var något som var konstigt, ja, då hade jag bara, hörru, vad är problemet? Men, nej, men här var det så 0-100 för mig. Aha. Och då var jag så här, jag bara, ja. Och det var, jag har också bara så här, han vill inte hälsa, skitsamma, då får det vara så. Jag vill hälsa på alla. Hej. Jag är mycket, jag kommer i fred, jag säger inte det. Jag kommer i fred. Men det är också, jag tror att många, det är bra. Visst. Jag tror att många tänker kanske att så här, många som jobbar i samma bransch. Ja. Det är väldigt sättsvang att titta på när du gör det. Mm. Att många som jobbar i den här branschen stör sig på varandra, tror jag. Absolut. Och är missundsamma. Jag har aldrig riktigt tänkt så. Utan jag tänker, alltså till och med folk jag tycker det är onajs. Om det går bra för dem, då säger jag hej er. För om det säger att det är youtubers, då är det bra. Då är det fler människor som kollar på YouTube och också kollar exakt på mina videos. Exakt. Så, och det finns liksom plats för alla. Så jag har aldrig tänkt så mycket på vad någon annan gör. Vi skiter i den. Okay. Vi tar det nu. Jag har aldrig tänkt så mycket på vad andra gör. Utan jag har bara så här, tänkt tävla bara mot mig själv istället. Men vet du, det är skitbra. Och jag tänker också sådär. Mm. Vill du röra dig? Får jag göra lite som du gjorde? Kör. Wow, en sockerbagare. Han bor i stan. Är det så med? Han bakar kava. Det såg mycket. Ja. Det såg mycket mer sättsfang ut än du. Då är det så här, då gör man så, får upp den, så, får upp den. Okej, men berätta om din kille då. Han är fantastisk. Jag tror alltså han är från fantastisk. Han är från Altarasi. Vad har han för ursprung? Han är halvspanjor, halvtysk. Åh, bambola i och... Vad kul. Men träffades ni för ni dansar sån där bambola i? Exakt. Alltså grejen är så här att vi har gemensamma vänner. Och sen så skulle jag gå på en danskurs. Och jag visste att han skulle vara där. Han visste att jag skulle vara där. Och direkt när han gick in i rummet. Fanns det vibe liksom? Alltså jag var så här. Det var som när vi såg sig som ögon fast åt andra hållet. Åt andra hållet, ja. Det är betrevligt. Sen började vi prata där, lärde känna varandra. Och vi sa aldrig hej då. Så nu dansar vi tillsammans. Vi ska flytta ihop. Det är inte sagt att vi ska flytta ihop. Vi ska flytta ihop. Kul. Ja. De ska flytta ihop. Vi ska flytta ihop, ifall ni inte har fattat det. Kul när det går bra för andra. Du kanske ska börja dansa? Ja, nej, jag har redan dansat. Jag har dansat tillräckligt i mitt liv. Jo, men inte salsa och bachata. Nej, men jag är orkant. Men det är jätte... Jag vill spela. Har du någon hobby? Spela badminton. Det är kul. Det är min hobby. Du pratar ju ofta om det här med barn. För att folk frågar om du är gravid. Den dagen du blir gravid, ska du berätta det då? Inte samma dag kanske. Alltså jag menar bara, du har ju gjort en grej av det här. Så den dagen jag har inte gjort en grej av det här. Fast du har gjort alla andra har gjort en grej av det. Och jag har bara besvarat. Nej, du har gjort en grej av att alla andra har gjort en grej. Ja, exakt. Så då blir det ändå att du har gjort en grej. Ja, kanske då. Så då blir det här, och det är ju också en grej. Alltså är det någonting... Så här stora bollar ska vi göra. Jättefina. Ja. Är det någonting man vet så är det att när man är pregnant då får man mycket likes. Ja. Alltså om vi ska vara ärliga. Alltså det enda som cirkulerar på YouTube just nu det är alla gravida och alla med barn. Alltså typ så jag pratade med Tamba Klara om det. Ja. Och hon bara, det är så jävla nice, man får så mycket likes. Ja, hon tjänar så mycket pengar nu tror jag. Ja, och hon är grym. Kära till Tamba Klara. Kära till Tamba Klara. Ja. Men när man jobbar som du gör, blir man liksom taggad då på att få barn lite extra för man vet att... Min kille frågade mig det här. Är det så? Mycket rimlig fråga vill jag säga. Han bara, vill du skaffa barn för att det ska... Det är bra det kommer bli en grej. Det är jättesjukt, det får du inte göra. Och då var jag så här, alltså om det är någon i min närhet som tror det här kan dra åt helvete. Ja, och det köper. Du känns att du är väldigt familjär. Ja, alla som känner mig vet att jag är väldigt familjär och min största dröm i livet är att skaffa barn. Ja. Och sen, alltså om det skulle bli en grej av det,
precis som alla andra. Vad ska jag göra åt saken? Ja. Men jag kommer inte, alltså om du skaffar barn för att få likes och pengar. Ja, nej, då du har problem. Men ska du visa ditt barns ansikte? Vi har pratat lite om det här. Han är lite emot. Mm. För att de inte gör, får göra valet själva liksom. Ja, men han tycker det är lite obehagligt. Ja. Alltså att alla ska veta allt alla. Han är så här, kan vi inte behålla lite? Ja. Och alltså jag skulle absolut respektera det. Men det får vi ta då. Det känns ju som att du är den som call the shots in this household. Att det är du som bestämmer. Nej, alltså han är verkligen den första killen som är så här, du. Och jag bara, ja. Aha, dina andra killar har du gjort så här med dem? Ja, nej det går inte. Nej, nej, han är så här, nu gör vi så här. Och jag bara, absolut. Det blir skitbra. Nej, han är grym faktiskt. Vi kompletterar honom jävligt bra. Han har starka egna viljor, åsikter och har liksom sitt liv. Tror du liksom att det här är din baby daddy to be? Tror. Eller vet jag du? Vet. Du vet det. Ja. Har du liksom... Alltså jag går runt varje dag och är genuint oroad. Mm-hmm. Tänk om inte jag kan få barn. Du vet, 80% av alla tjejer tänker sådär. Ja. Jag har aldrig blivit gravid. Alltså jag har typ varit rädd för barn hela mitt liv. Ja. Alltså jag typ vågar inte hålla i dem för jag står sönder dem. Ja. Men sen höll jag i en bebis för inte så länge sedan. Mm. I, vet du vem Malin Stenbeck är? Nej. Hon är programledare i Bachelor och sånt. Okay. Världens trevligaste. Hon hade med sitt barn till radion. Och så höll jag i den här bebisen. Och det ringde lite i min biologiska klocka tror jag. Jag bara, det här hade, tänk om det här var en liten Anis. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Och vår producent på Energy, han alltså i talande stund. Alltså hans tjej hade due date igår. Så när som helst kommer jag få sms. Oh my god. Och då snackar vi om det på radion att så här. Det är så sjukt att man är 4 eller 5 personer i ett förlossningsrum. Och sen är man en till helt plötsligt. En till människa. En till som kommer ut. Men då är jag så här, jag bara så här, fan, ska jag gå och kolla upp mig? Ja. Och se liksom om det finns, det finns krut kvar i kanonen. Min kille har gjort det. Det finns. Ja. Och han är så här, kan inte har du sagt han åt det? Nej, han gjorde det alltså själv. Mm. Och då var han så här, kan inte du också kolla om dina ägg är så här? Jag bara, tell me more! Men har du gjort det? Befrukta mig. Nej, jag har inte gjort det. Varför? Jag ska göra det. Jag har inte gjort det. Är du redo att bli baby mama? Alltså jag har varit redo sen jag kom ut från min mammas egna vagina. Men okej, låt mig få säga. Du blir gravid om 45 minuter. Ja. Alltså, finns det någonting i dig som kommer skita, vill du ta bort? Jag hoppas att jag aldrig hamnar i den situationen. Nej. För att det är inte rätt tid just för oss just nu. Jag vill flytta ihop med människan. Hur länge har du varit ihop? Ett år. Det är för tidigt. Det är för tidigt. Men jag vill flytta ihop och vi har rest lite mycket tillsammans. Jag vill veta hur det känns med ekonomin ihop och liksom upp i varandras arslen varenda dag. Och vi har ju gått igenom gråa dagar och fina dagar. Mm. Och gråa dagar måste man gå igenom för att man ska veta hur det känns. Ja. Och hur du ska hantera den andra personen. För att, alltså, låt oss vara helt ärliga. Första, andra året när man får barn, det är då folk breakar. Alltså, folk pallar inte. Ja, det är tufft. Så hade jag fått barn nu hade jag vet, alltså, jag vet fan alltså. Du får använda skydd. Om jag skyddar mig. Ja. Det gör jag. Mycket bra. Absolut. Så stoppar vi in den här. Och ska vi rulla dem här i. Och vad gör man sen då? Äter man? Nej. Sen ska vi lägga tillbaka dem på tallriken. Det här var inte så lätt. För att våran smet är ju inte så jättehård nu. Så man får liksom ta hjälp av en sked. Jag måste bara hitta. Kolla min taktik. Bra! Impressive. Big brains. Och så kan du låta den vara nu. Så tar vi nya. Använder man samma pinne? Ja, pinnen ska vara i. Pinnen ska vara i. Jag tror man bara ska så här först. Ja, det är klart. Och sen ta pinnen. Men vad fokuserar du på mest nu då? Det roligaste nu är att vi ska öppna ett spa. Vad är det för spa? Ett headspa. Man ligger på en bädd och så får man massage från alltså dekoltage upp. Så det är en timmes liksom skalpmassage och ansiktsmassage. Och det här är jättestort i Japan. Ja, och nu börjar det komma till Sverige så det håller vi på att öppna. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Jag gör ju YouTube ibland. Jag är inte så jättemotiverad längre. Tack så mycket. Varsågod. Du är inte motiverad? Nej, det är inte alltid alltså. Jag tycker det är svårt att liksom hålla det konsist. Ja, det är ju fan det viktigaste. Tiden. Vill ni ha tips om ni vill bli YouTubers? Consistency is king. Ja. Jag är stenhård. 4 videos i veckan. Jag missar sällan. Nej. Och det är ju fan men jag har så mycket. Men jag var så förut. Men nu känner jag att mitt fokus ligger inte där så jättemycket längre. Jag gör mycket på Instagram också. Och sen så är jag... Vad hett med den filmen här? De här ska in i kylen sen. Fy fan vad fula de här. Men de kommer smaka gudomligt. Ja, det kommer de. Alltså, jag har ju det här spat som jag drömt om som ska bli skitkul att öppna. Vart är det någonstans? I Stockholm. Ja, men vart? Hammarby Sjöstad. Ja, där har jag bott. Mm-hmm. Det hade jag inbrott faktiskt. Nej, men just nu bor jag, nu bor jag inte där längre. Nej. Men det är mysigt där. Det är väldigt fint. Jag vill resa, men jag vill göra en längre resa. Jag skulle vilja åka iväg i typ så här 3-4-5 månader. Med min kille åka runt. Det är något jag skulle vilja göra. Jag har en sån dröm. Det finns en dröm som jag alltid har haft. Ja. Som jag inte har uppfyllt. Jag är ändå väldigt så här,
Om jag får en dröm, alltså om jag har någonting som jag bara fan jag drömmer om det här. Då ser jag till att lösa det. Ja. Vad det än är. Jag vill vara med i livsvalen eller vad. Men en dröm som jag har haft sedan jag var ung. Nu är jag ju 30 år gammal gubbe. Mm. Men jag ville bo i New York. Mm. 3 månader. Mm. Gjorde du det? Nej. Du ska det är det enda jag inte har gjort. Ja. Och nu är jag så jävla låst här med jobb. Det är svårt för mig att vara borta så länge. Och så såg jag nu, vad heter hon? Hanna Licious. Ja. Hon gör ju det nu. Och jag beundrade så jävla mycket för det blir så här, fan, jag blir så avis. Ja. För det ser så jävla fett ut. Ja. Jag skulle också vilja åka till New York och vara där ett tag faktiskt. Ja. Bara hyra en fet lägenhet, göra feta videos. Ja. Och bara, jag måste göra det innan jag är liksom 35. Men vill du göra det själv eller med någon? Det spelar ingen roll. Jag kan göra det själv. Mm. Det är också, det finns ju någon, jag har ju bott utomlands själv när jag bodde i Dubai och sånt. Mm. Man växer mycket som människa när man gör saker själv. När man reser själv, ja. Fan vad grymt. Inte en enda till boll hade gått. Nej. Så det vill jag göra. En vacker dag. En vacker dag. Innan jag dör. I aldrig. Innan jag dör. Okej, okay, så nästa liksom, steg i ditt liv då, det är att jag ska ha barn. Ja, om vi inte ska prata jobb då. Du har varit ihop med din kille ett år. Hur länge tror du ni måste vara tillsammans innan det är liksom där? Alltså jag vill ju förlova mig först. Gärna gifta mig innan också. Och det är inte av religiösa skäl. Utan jag känner mig själv, ska jag få barn? En pinne till, ska jag få barn kommer jag aldrig palla planera bröllop. Så jag vill verkligen liksom ha det där familjelivet. Ska du ha bröllop i Kroatien? Nej, jag skulle vilja ha det i Spanien faktiskt. Borde ha stearinljus. Ja. Och så hade man kunnat tänt dem som på födelsedag. Yes! Vet du vad jag har i min kyr? Vadå? Antrikot. Kött. Hela slanten. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Mina damer, det här har varit en lång väg hit. Vi har rätt ut disputer, problem, världsbekymmer, barnfrågan. Allt har kommit till den här tidpunkten. När de här sockerdränkta choklad-pepparkakspungkulorna ska smakas. Få smakas. Och jag tror att det här var inte så genomtänkt. Oj. Alltså man får nog ta med handen. Jag måste ta en gaffel. Där har du den. Varsågod. Ja. Alltså det här påminner om en slags, det finns en choklad som är så här. Skål. Aha. Jag har en Marabou. Det vet jag inte, men det finns en som är såhär, det är typ fast i marsipan kanske på en sida. Då kör vi. Skål. Jag äter liksom pepparkaksdeg. Du smakar lite mjöl. Och choklad. Gillar du pepparkaksdeg så är det här gott. De hade också, teoretiskt, kunnat ha haft Marabou i den handen. Och pepparkaksdeg i den handen. Och bara gjort så. Och sprinkla med mjöl. Men jag ska ta en till, bara för att. For safety. Plus jag äter aldrig sånt här längre. Så att nu kan jag ändå ta tillfället i akt. Om jag frågar så här. Din familj kommer hem till dig. Din man. Hans vänner. Mm. Deras vänner. Mm. Kanske president och Nej. Obama. Nej. Du bjuds inte på de här. Nej. Helst på kulorna. Nej. Gör inte det här hemma. Okej. Okay. Gör något annat. Nästa år. Då ska vi göra det här igen. Mm. Men. Då ska vi ta revansch. Med 50 gram mindre till det. Med 50. Nej, men då måste vi hitta något bättre. Ja, då måste vi göra något storslaget. Ja. Du har haft långa dagar, mycket inspelningar. Mm. Jag är stressad, du har inte så mycket tid. Nej. Vi tar på oss det. Vi tar på oss det. Men vi gör bättre nästa år. God jul. Gå in på min YouTube-kanal och följ och sånt. Vi lägger upp en video där jag bär skitmysigt, kommer klockan 16. Mm-hmm. Och om det är någon som vill ha såna här, då det finns det hemma hos Antonija. Vi kommer hämta dem. Vi kan ta dem. Ja. Hejdå. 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 Ja, bro.